Hallå allihopa och välkomna till en ny video här på kanalen. Jag höll på att städa idag för det är fredag och jag städar oftast på fredagar för att det är skönt att ha det städat till helgen. Det är därför jag ser lite crazy ut i håret. Jag har inte gjort ordning med eller någonting, men när jag höll på att städa så fastnade jag i mitt skåp här i sovrummet och på massa skolfoton från när jag var liten. Och då kom jag också åt skolfotorna från alla Melissas år. Och jag började jämföra skolkort när Melissa var i min ålder. Och skillnaden hur vi ser ut och våra frisyrer och olika klädstilar under åren. Och jag tänkte att det kunde vara en kul video för er att se skolkort på när jag var liten och när Melissa var liten. Och se skillnaden på oss. Så det är det jag tänkte att vi ska göra idag. Jag har då massa kort här och sorterat upp dem efter ordning, så att det börjar när vi är 4 år och jag ska då jämföra Melissa när hon var 4 år med mig när jag var 4 år. Okej, så att vi börjar då och som sagt, det första jag har, på Melissa hade jag faktiskt ända från när hon var 2 år, men på mig hade jag bara från att jag var 4 år, så vi kör från 4 år. Och här är då Melissa när hon är 4 år. Och det här är verkligen ett av mina favoritskolfoton på Melissa. Jag tycker hon är så himla gullig. Hon hade ganska långt hår här. Och hon älskade att ha 2 tofsar på sidorna. Gärna med rosetter i. Och ja, hon ser jätteglad ut. Och jag, ja, det här är en av mina favoritbilder på Melissa. När jag var 4 år, då såg jag ut så här. Jag tycker att jag också var ganska gullig. Kanske inte lika gullig som Melissa, men ändå ganska gullig. Jag vet inte om jag tycker att vi är så lika. Möjligtvis näsorna lite. Men det är svårt att se själv om man är lik sitt barn eller inte. Det är oftast andra som kan se det bättre. Men här i alla fall vi när vi är 4 år. Och som sagt, det här är ett av mina favoritårskort på Melissa. Jättesöt. Vi går över till 5 år. Och vi går ju då fortfarande på dagis. Eller förskola som man säger. På min tid sa man dagis, men nu säger man ju förskola. Men vi går fortfarande på dagis här. Och här är Melissa då 5 år. Här har hon valt att klippa av sig sitt långa, långa hår. Jag ska se. Ni ser ju skillnaden. Hon hade mycket längre hår på det andra. Och här har hon då klippt page. Jag lät henne göra det. Jag tror vi båda ångrade oss lite efteråt. Eller i början tyckte vi att det var ganska fint. Men sen ångrade vi oss nog ganska mycket. Men hon är söt ändå fast hon har page. Jag kommer ihåg den här klänningen. Den var jättegullig. Det var en uggla här. Den ser man inte riktigt. Och Theodor hade en byxdress i samma färg. Och med samma mönster som han hade på sitt första dagiskort. För han var 1 när Melissa tog det här. Och här är då jag. 5 år. Jag hade en jätteful lugg. Och en rutig klänning. Kanske inte lika fin som Melissas klänning. Men ja, här är vi då 5 år. Jag vet inte om vi är så lika. Melissa är mycket blondare än mig. Vi har båda blå ögon. Det är väl det ungefär. Jag tycker inte vi är jättelika. Men här är båda 5 år och går fortfarande på dagis. Sen kommer vi till 6 år. Och när jag var liten så gick man ju fortfarande på dagis. När man var 6 år. Men när Melissa var 6 år så började man ju förskoleklass. Så Melissa har börjat skolan här, men det har inte jag. Och här är då Melissa i förskoleklass. Hon har fortfarande page. Men hon har tagit hål i sina öron här. Och jag tycker den här bilden är ganska gullig. Hon har tappat framtänderna. Så jag tycker den är väldigt gullig. Men här har hon då bestämt sig för att börja spara ut sitt hår. Så att, men det är fortfarande ganska kort. Och då kommer vi till min 6-årsbild. Alltså jag skäms för att visa den här. Eller egentligen så är det min mamma som borde skämmas. För jag förstår inte vad hon har gjort med mitt hår. Alltså det är så fult. Jag tycker synd om mig själv. Vem klipper sitt barn så här? Hon måste nästan ha klippt det själv. Jag måste nästan fråga min mamma om hon har klippt det själv. Eller om vi verkligen har gått till en frisör. Men ja, så här såg jag då ut när jag var 6. Jag tror inte jag var så nöjd med det här själv. Jag har bestämt att inte visa liksom klasskorten med resten av klassen. För att det kanske inte är så kul för andra att synas i videon. Men jag måste visa, i mitt fall blev det ju dagiskortet. För jag hade ju inte börjat skolan. Så det är dagiskort. Men jag måste visa den fast alla andra kommer synas. Här är den. Och ni ser ju vart jag är. Jag är här. Och det är ju då inte jag, utan jag är ju då
klippt över något fult tidningshuvud som jag hittat i en tidning och tejpat över. Och jag kommer inte ens ihåg att jag gjort det, men jag måste ju ha gjort det. Och det måste ju varit för den där fula frisyren. Jag kan inte ha något bra över den. Så jag måste nog ta mig ett prat med min mamma. Varför jag såg ut så där. Det är inte okej. Och mintgröna kläder. Men kläderna kan man ju skylla på årgången. Jag vet inte hur gammal jag kan ha varit här. Det här kan ha varit 1990 eller 89. Och då såg kläderna lite annorlunda ut. Men frisyren är absolut inte okej. Jag skäms för att visa det här fotot på mig själv. Men jag var inte så gammal. Jag var 6 år. Jag vet inte om jag är mig lik. Eller om jag är lik Melissa. Ingen aning. Men så här såg vi ut när vi var 6 år gamla. Sen kommer vi till 7 år. Då har ju jag börjat skolan. För när jag var liten så började man ju ettan när man var 7 år. Melissa har ju redan gått förskoleklass. Så det blir andra året för henne i skolan. Men årskurs 1 då, då. Och här är också ett av mina favoriter på Melissa. Jag tycker hon är så fin på det här skolkortet. Här har håret börjat växa ut lite. Och hon hade valt att locka det. Och jag kommer ihåg att hon valde kläder själv. Och att hon ville ha den här vita spännet för att det skulle matcha de vita prickarna. Jag tycker hon är jättesöt. Här har tänderna växt ut. Och hon hade ju verkligen en så här glugget mellanrum mellan tänderna. Jag gillar det här fotot jättemycket på Melissa. Me, not so much. Här har då också mitt hår börjat växa ut. Inte bara Melissas hår som har börjat växa ut i ettan. Utan även mitt. Jag vet inte om den här frisyren är hemskare eller bättre än den på det förra fotot. Men den är fortfarande inte okej, den här frisyren. Jag vet inte vad de gör med mig när jag var liten. Alltså jag förstår ju att efter den andra frisyren så måste ju håret växa ut. Men de kunde ju kanske ha klippt till det lite. Jag vet inte, det är verkligen jättehemskt. Men här är jag då i ettan. Ja, ni kan ju avgöra själv. Melissa är mycket sötare än mig i ettan. Ja, min mamma har aldrig varit en sån som bryr sig så mycket om hur man ser ut och kläder och sånt. Utan för henne har allting alltid varit att det ska vara praktiskt. Så det var väl ingen som brydde sig. Och jag kanske inte brydde mig själv. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Så att antagligen lär jag inte ha brytt mig så mycket eftersom att jag inte kommer ihåg det. Men nu efterhand så var jag väldigt, jag var inte ful, det ska jag inte säga. Men jag hade ful frisyr. Men det var inte tack vare mig, det var tack vare någon annan vuxen i min närhet. Men här går vi då i ettan. Sedan kommer vi till årskurs 2. Men när jag var liten så tog man inte kort alla år som man gör nu. Så tvåan tog man faktiskt ingenting. Utan det var ettan, sen tror jag nästa är fyran. Vi kommer se här. Men jag har ändå valt att ta med Melissa så ni får se hur tvåans kort ser ut. Och det ser då ut så här. Också väldigt gulligt, fast jag gillar ettan bättre än tvåan. Men här har vi då bytt, eller vi har flyttat till Mariefred. Så att här går Melissa i Mariefredsskolan. Det är första skolkortet här i Mariefred. Innan så bodde vi i Eskilstuna och då gick hon på British Mini. Men här är då första skolkortet i Mariefred. Jag tycker ändå att den var jättegullig. Så håret har växt ut ganska mycket här faktiskt. Och hon har valt kläder själv. Och örhängen själv. Men det var ganska gulligt tycker jag. Sedan kommer vi till årskurs 3. Och fortfarande i trean så tog vi inga skolkort när jag var liten. Men vi har Melissas kort här. Så här går Melissa i trean i Mariefredsskolan. Också väldigt söt tycker jag. Så här såg hon ju ut ungefär när hon började då med TikTok och YouTube och allting så som ni säkert känner igen henne från när hon var lite yngre. Jättegullig om ni frågar mig. Fast jag är ju partisk. Jag är inte opartisk så att mig ingen är det att fråga. Men sen kommer vi då till, vad var det där sen? Nu kommer vi till fyran. Här är också ett av mina favoritkort på Melissa. Så det är när hon är, jag var 4 år, sen årskurs 1 och sen så årskurs 4 som jag tycker bäst om korten. Och här är då Melissa i fyran. Jag tycker att det är ett jättegulligt kort på Melissa. Och hon har valt att matcha lila rosett med lila tröja. Och så här såg ju hon ut. Jag tror att det här är liksom den bilden de flesta av er har från när Melissa började med YouTube och så. Och hon hade ju alltid rosetter i håret. Antingen här i luggen eller en stor rosett bak med en tofs. Jag tyckte det var väldigt fint. Jag förstår att hon inte vill ha det nu när hon går i sjuan. Men det var väldigt gulligt på den tiden hon hade det. Här är jag i samma ålder i årskurs 4. Här har ju de då rättat till min frisyr i alla fall lite grann. Även om det är en väldigt, jag ska se om ni ser, det är
lite ljus från lampan. Så. Ja, det är en väldigt, väldigt kort page. Men ja, bättre än de andra skulle jag i alla fall säga. De andra korten som var innan. Även om det fortfarande är en förskräckligt ful frisyr på mig. Men året är 1994 när jag gick i fyran. Så att ja, det kan ju förklara en del. Men här är vi då alltså. Båda två i årskurs 4. Melissa är fortfarande sötare än vad jag var i fyran. Men om jag hade haft Melissas kläder och frisyr kanske jag hade varit lite sötare. Jag vet inte. Men Melissa är i alla fall väldigt söt i fyran. I femman har jag inga kort från varken mig eller Melissa. Och jag vet inte vart Melissas kort har tagit vägen. Jag har inte ens något så här minne av vad hon hade på sig. Eller, alltså jag får inte upp en bild i huvudet av hennes foto från femman. Och vi på min skola när jag var liten, vi tog inte i femman. Så femman hoppar vi över och går direkt till årskurs 6. Och här är då Melissa i årskurs 6. Och det är ju förra årets skolkort. För hon går ju i sjuan nu. Så här är hon ju sig ganska lik som hon ser ut nu. Jag tycker ändå att det var ett ganska fint kort. Hon hade ju färgat håret brunt och börjat få tillbaka det blont igen. Tror jag att det var på det här kortet i alla fall. Och ja, hon har ett sånt där snäckhalsband och en svart vanlig tröja. Och hon skulle absolut ha håret utsläppt. Men jag tycker att det varit ganska bra ändå. Och hon skrattar och ser glad ut. Hon, nu för tiden så är det mer lite fjortis. Men ja, jag tycker att det var ett fint skolkort. Nu kommer vi till mig. Det är alltid lika roligt. Frisyren igen! Vad händer? Och en jättestor finne på hakan. Det kan jag dock inte hjälpa. Men vem låter någon klippa håret så här? Alltså det är så hemskt. Och det var jättemodernt med såna här band runt halsen. Men om ni kollar, ser ni hur hårt jag har det? Det ser ut som jag ska strypas. Och batiktröja. Batik är ju lite tillbaka nu igen. Så den kanske inte är helt fel om Melissa skulle haft den på sitt skolkort. Men ja. Återigen så vinner ju då Melissa tävlingen, om vi nu ska kalla det en tävling. Vem som ser bäst ut i årskurs 6. Sen kommer vi till årskurs 7. Det här är ju Melissas nyaste kort. Då ser hon ut så här. Jag tycker kortet är ganska fint. Här har hon börjat snåla lite på sitt leende. Hon ler fortfarande, men det är inte, hon visar inte tänderna eller något, utan hon är lite äldre och lite coolare, men jag tycker ändå kortet blev bra, det är inte ett av mina favoriter. Hon valde att ha inbakade flätor, det är ju jättefint, men vi tänkte väl inte riktigt, kortet tas ju framifrån och inbakade flätor är ju kanske finast bakifrån eller från sidan. Plus att det står ut massa så här små hår på sidorna, jag vet att hon inte var så nöjd med det. Men jag tycker ändå att det var ett fint kort, även om det inte är ett av mina favoriter på henne. Så kommer vi till mig i sjuan. Nu har det där förbaskade håret börjat växa ut igen. Men det är fortfarande en ful kort page. Jag vet inte vad det var med mig och alla pagefrisyrer. Eller frisyrer överhuvudtaget. Och om man kollar ganska nära så är det liksom lite orange i håret. Och jag tror det var på den här tiden vi färgade hår med henna. Och det var liksom som någon så här pulver. Man blandade in balja vatten. Jag kommer ihåg min granne, Katrin Kolping hette hon. Hon använde det där jättemycket och hon hjälpte mig. Jag har en bild när vi sitter i källaren och blandar det där pulvret i en så här glassbytta med vatten. Och sen ska det stå och sen så smular man in det där i håret. Och så blev håret typ rött-orange med hennafärg. Vi tyckte att det var jättesnyggt. Jag vet inte. Jag tycker inte färgen är jättehemsk. Jag tycker nog frisyren och kläderna är mer hemska. Jag vet inte riktigt vad jag har på mig. Alltså först typ en tröja med en piqué t-shirt under med kragen ut. Sen en randig skjorta utanpå med också krage. Ingen aning vad frågan var. Eller vad det var frågan om där med frisyr och kläder. Men ja, Melissa är fortfarande finare än mig, tycker jag. Sen har ju inte Melissa några mer kort. För att hon går ju i sjuan nu. Men jag ska ändå visa åttan och nian på mina kort. Här är då åttan. Det är fortfarande väldigt orange i håret. Men det är även en liten ljus slinga där på sidan. Jag vet inte.
vad grejen var med den. Men ja, så här ser åttan ut. Ser ut lite som ett lejon men så här man. Jag har alltid haft väldigt tjockt hår. Ja. Återigen skjorta med krage. Någon grön stickad tröja. Ganska finnig var jag också om man kollar nära. Men här är jag mig ganska lik i alla fall tycker jag. Sen mitt sista klasskort och det var ju då nian. Och Melissa har ju som sagt inte kommit till nian för hon går bara i sjuan. Här var jag lite coolare. Här har jag lite längre hår så jag har i alla fall uppsatt i en tofs bakåt. Jag kommer ihåg den här tröjan, jag tyckte så mycket om den. Ja, här är jag lite coolare. Jag har nopprat ögonbryna väldigt, väldigt mycket. Alldeles för mycket. Men jag är med i alla fall ganska lik på det här kortet. Och det var då nians skolkort. Det var alla skolkort under alla år för mig och Melissa. Melissa har ju 2 år kvar eftersom att hon går i sjuan nu så har hon ju 8:an och 9:an skolkort kvar. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att titta på korten och jämföra mig och Melissa. Jag ber om ursäkt för alla mina fula frisyrer men jag bär inte ansvaret för dem. Det gör min mamma och jag ska ställa henne till svars för det. Inte okej att se ut så där i håret. Som på vissa bilder i alla fall. Jag hade väldigt roligt när jag kollade igenom alla de här korten. Jag har också kollat på andra klasskort med alla gamla klasskompisar och så. Och jag har kommit av mig lite i städningen. Det har gått 3 timmar nu sedan jag började städa. Så att nu ska jag ta tag i att fortsätta städa så att jag hinner klart med det innan barnen kommer hem från skolan. Men likea gärna upp den här videon och vill ni ha någon liknande video där vi kollar på gamla fotografier så kommentera gärna det. Nu går det ju inte att kommentera här på YouTube. För tyvärr har de stängt av kommentarsfältet. Men ni kan ju alltid gå in på våran Instagram och kommentera. Där heter vi Frolish Melissa. Så gå gärna in där och kommentera om ni tyckte den här videon var rolig. Vi kanske lägger upp en repost av några bilder där. Det kanske hade varit roligt. Men like upp videon så blir vi superglada. Ha det så bra så ses vi i en annan video. Hejdå!